PlayStation Network, men jag flög aldrig ur PlayStation Network. Så, anywho. Hey,
inte alls det jag vill göra. Eller gjorde det. Ja. Even though I wanted to. Givet ju roll den här gången. Det är bra. Det här är inte ett intressant fenomen nu. Lyssna på det här och så får du höra svaret imorgon. Du får ställa en fråga imorgon. Erika sa, ge ordning så att kaffet är klart till 7:30. Okej? Okay? Nu har inte jag gjort det. För klockan är över 7:30. Och då tänkte jag så här, för det vet att det kan dra ut på tiden såna här grejer. Och nu har jag skickat ett sms och ringt 2 gånger. Hör av dig när ni åker så sätter jag på kaffe. Hur mycket skit tror jag får för att de kommer komma hem och inte har ringt och kaffet inte är klart? Tell me. Så mycket. Det spelar ingen roll vad det är. Det känns som att jag får skitbra fan. Det är såhär, det är nog... Ja, det är inte så. Nej. Ja, precis. Aj, aj, aj. Yes, my opportunity! I will crouching crouch you. Ooh, det var pisslet så fick man bara poka det lite. Visst att jag var påsugen. Oh my god. Ja.
Ooh. Bara counter hit festival. Final, jag vet inte vem som vann, men det var i alla fall max antal fighter man kan köra i världshistorien. Jag vill köra, kan vi inte, för jag klippte bort den fall först, så vi kör till tempo när går det, eller går det, eller helt crazy. Okej, tack. Och sen pulling igen, och sen så får vi vända. Bara för att jag inte ska få det maximalt. Får du kaffet? Vill du ha kaffet? Thank you.
vi till Brawling och sen ska jag bara haul ass downstairs. Jag kastar ansiktet på honom. De är redan hemma egentligen. De har sittit där, det är helt tyst. Helt tyst om det. Han igen. All ass.